Hej, hej. Och tack för att jag fick komma hit. Jag känner att jag fortfarande är lite fast i vykortstankarna, så att jag kanske snurrar tillbaka till det lite. Jag känner också att jag fortfarande är lite kall om händerna, så jag kommer nog veva lite mer än jag brukar göra. Jag brukar veva ganska mycket ändå. När jag fick frågan om att vara här så funderade jag lite grann på hur vi bäst skulle kunna bidra till tankarna idag. Vi jobbar med digitala plattformar som verktyg på flera olika sätt. Ibland i fysiska rum, men oftast på små skärmar. Så jag tänkte att jag ger mig en kul utmaning. Kan jag på något sätt destillera ner min erfarenhet av våra metoder, framförallt när det gäller mätning och utvärdering, till en enda sak. Ett litet tankefrö som ni kan ta med er, som jag tror kommer öka chansen att ni lyckas om ni skulle använda de här metoderna istället för att misslyckas. Så tänkte jag. Låter det bra? Givande. Ja. Jag tänker mycket på värde. Jag använder ordet utvärdering, och det låter ju som ett fint ord som man använder ganska ofta. Det är ju saker man ska göra, och alla projekt ska ha en utvärderingsfas. Men för att få ut något värde av en utvärdering, så bör man ha någon bild av vad värdet är för någonting. Och för mig handlar värde om ganska olika saker. Det kan handla om i grunden värdet av att veta att man själv vet vad man vill göra för någonting. Varför är jag här? Varför håller jag på med det här? Vad är min drivkraft? Vad är min vilja, min passion som gör att jag går upp på morgonen, att jag lär mig saker när jag gör, att jag bryr mig om att lyckas med det som jag håller på med. Och där jobbar man med självrannsakan, eller kanske visualiseringstekniker, eller skriva dagbok, eller sitta i samtal, eller meditation, eller vad det nu kan vara för någonting. Eller så kan värdet handla om att lyckas uttrycka det som jag vill, att lyckas säga och kommunicera det som jag känner. Att ta den här passionen, den här viljan, och gestalta den på ett sätt så att den blir någonting mer än bara en vilja. Att lära sig något hantverk, att jobba kring kanske måla eller använda kroppen och dansa, eller författa, skriva en text, vad det kan vara för någonting. Eller så ligger värdet i att lyckas kommunicera det som man vill, så att någon hör, så att det når ut, så att man får en publik som ser mig och ser min vilja. Kanske jobba med marknadsföring från ut, eller med nätverkande, gräsrotsarbete, bygga organisationer, försöka samla människor ute på torg, eller med PR-arbete för att nå fler människor. Eller så kan värdet komma från att göra sig förstådd, att det som jag vill säga och kan jag uttrycka på ett sätt så att människor hör och förstår. Så att det inte bara blir ord, utan också någon slags förståelse, att den är lampan tänds lite. Jag lär mig att formulera mig, prioritera det jag vill säga, kanske använder retorik för att skapa fina små dramaturgiska kedjor. Jag använder någon form av gestaltningsteori innan det som jag är verksam inom. Eller så kommer värdet när jag lyckas kommunicera det som jag vill, så att jag blir hörd, förstådd, och lyckas överföra min vilja till en annan person och få den personen att göra det som jag vill. Min passion blir den andres passion. Jag lyckas engagera och fånga uppmärksamhet. Där kanske värdet ligger. Jag jobbade tidigare, innan jag började jobba mer med digitala medier, med utställningar och med föredrag, med performancearbete, olika typer av mer publikverksamhet. Och där kände jag att man fick i sitt utövande ett deltagande. Man var tillsammans med publiken, tillsammans med deltagande, precis som här. Jag kan titta på er och se om ni förstår vad jag pratar om, eller sitter och spacear ut och funderar på om ni ska välja kyckling eller vegetariskt till lunch. Och jag kan anpassa det jag säger direkt. Jag känner att jag förstår här om det här engagerar eller inte. Jag kan se om ljuset tänds någonstans. Med digitala medier så jobbar vi med ett handikapp. Vi har inte den möjligheten. När jag sitter och utövar idag det som är mitt verktyg, så gör jag det i ett vakuum. Det finns inte några andra människor. De är långt bort. Jag kan sitta, jag satt förra veckan, byggde budskap som nådde kanske 50 miljoner människor.
Wow, starkt. Vilken impact. Återkopplingen inte på samma sätt som 50 miljoner människor som man skulle möta en och en. Man får kanske lite arga tweets och lite foruminlägg som undrar vad man håller på med. Man kan gå in och mäta lite och se, men vad händer här borta? Men det verkar som att någon i alla fall agerar. Ja, vad betyder det? Det blir lite att man leker connected dots. Man försöker hitta sätt att rita prickar och sen dra linjer för att få någon slags väldigt, väldigt suddig bild av de här människorna som man möter. Genom att rita fler prickar och rita linjerna igen så kan man tycka sig att man anar någon som är någon person som man pratar med. Och det är väl här vår metodik ligger. Att hitta sätt att rita de här prickarna och dra de här linjerna så att man kan få den här känslan av att det faktiskt finns en människa som man möter. Och sättet vi gör det på skiljer sig beroende på vilket värde som vi vill mäta. Om vi vill se om vi lyckas kommunicera någonting på ett sätt så att vi blir hörda och förstådda. Och det som vi vill kommunicera kanske är att det här ämnet är väldigt viktigt. Här vill jag kommunicera någonting till dig som jag känner är så viktigt att du borde donera pengar för det här. Det kanske är en värdekatastrof på Filippinerna. Hur gör jag för att kommunicera det på ett sätt så att jag får de här människorna som kommer till mitt budskap att donera pengar? Jag sätter upp en webbsida, jag implementerar ett testramverk som Google Analytics till exempel, ganska väl använt. Jag sätter en mätpunkt på min första sida, hur många kommer in. Jag sätter en mätpunkt på hur många som klickar sig vidare till nästa sida med formulär för att fylla i betaluppgifter. Jag sätter mätpunkter på varje formulärfält för att se om någon fyller i. Och en mätpunkt på hur många som betalar. Sen lanserar jag det här och ser vad som händer. Jag ser att 100 personer kommer in till första sidan. Jag ser att 10 personer väljer att gå vidare. Jag ser att en person donerar pengar. En person av 100. Fan också. Det var inte så bra. De här andra 99 borde också donera. Vad är det som har hänt? Men det är obegripligt. Man förstår inte. När texten är alldeles för krånglig. När knappen ligger för långt ner. Flytta upp knappen. Byt texten. Man vill inte betala med kort. Man vill betala med faktura. Integrera med Klarna. Lansera igen. Fan, ingen skillnad. Det kanske är att folk inte hittar till sajten utan de söker på något helt annat. Vi måste titta, hur söker man till sajten? Varför kommer folk in på sajten? Och så fortsätter man och testar nya hypoteser. Man genererar hypoteser från testningen. Det är grunden i metodiken. Att hitta ett sätt att generera hypoteserna och testa dem igen. Så att den sak som jag känner att jag vill försöka formulera till er och hoppas att ni förstår är att för att jobba med metodik kring utvärdering och testning på det sätt som vi gör kring digitala medier handlar om att skapa en process där man så snabbt och så billigt som möjligt kan generera en hypotes. Tänka sig att det här tror jag kommer fungera och generera värde, och värdet är ju olika för oss alla. Och sen att vi så snabbt som möjligt och så billigt som möjligt kan testa. Finns det ett värde? Kom den donation? Gick någon in? Köpte någon biljett? Kom det någon till demonstrationen? Och sen att vi så snabbt som möjligt kan skapa en ny hypotes. Om vi bygger upp en process där vi kan köra igenom de här looparna så snabbt och så billigt som möjligt, då kan vi skapa ett värde kring utifrån utvärdering och testning, så som vi jobbar med i digitala medier. Så att det handlar inte i grunden om vilken typ av metodik man gör, utan om att bygga upp den processen. Ja. Jag är klar. Jag kan ju säga precis så mycket som helst. Jag ska inte kuppa det här. Får jag bara ställa en fråga? Ja. Så har vi ju en frågestund efteråt också.
Har du ett exempel på där du själv, för du håller på så här hela tiden, det vet ju jag, på massa olika sätt. Har du ett exempel på när du liksom har haft en sån här hypotesgenererande process och liksom vad det har tagit, bara beskriv liksom, det kan till exempel se ut så här för mig och i ett konkret scenario och vad som liksom överraskat dig eller vad du själv har lärt dig i den processen liksom. Vi har ett konkret scenario är när vi arbetar med en musiktjänst som hade problem med att få människor att börja spela musik. Nya användare börjar inte spela musik. Vad ska man göra då? Ja, man tittar på flödet, hur ser det ut? Man kommer in som ny användare, loggar in, kommer in i den här tjänsten och den är tom. Det finns ingenting. Man måste börja söka det första med för att hitta någonting. Det här verkar jättedåligt. Självklart så spelar man inte musik. Det är jättesvårt att söka. Det är på ett tomt sökfält, kommer på något att söka på. Sen ringer telefonen som har glömt bort det. Vi borde lägga in innehåll på den här första vyn, såklart. Och det jobbar vi med i 3 månader och testa olika typer av innehåll för att se. Okej, det här funkar inte. Är det den här typen av innehåll? Ska det vara mer personligt? Och till slut så lärde vi oss att det inte spelar någon roll. Det spelar inte heller någon roll. Det var en stor insikt. Vad var det som spelade roll? När vi råkar göra så att det gick att använda tjänsten gratis. Tack snälla Peter.